Välkomna ni till presskonferens efter Öster BP. Målet 0-0. Jag stannar ordet först. Varmt och gott. Vad är tankarna efter? Man blir jävligt besviken. Jag tycker vi är riktigt bra långa stunder i första halvlek och en bit in i andra. Men sen tappar vi konsensus. Alltså, tappar vi boll hela tiden. Vi är en man mer, men vi får lägga vår kraft på att ställa om 100 meter hela tiden, för att vi inte är tillräckligt skickliga i avslutsfasen, inläggsfasen. Vi får inte tillräckligt med folk i box. Jag ville att vi skulle mer runt på kanten och skicka in inlägg och få kant där hela tiden. Jag tycker när vi får en man mer då med 40 minuter kvar eller vad det var, att vi måste skapa ännu mer chanser. Sista kvarten är ju faktiskt så att Öster har nästan mer chanser än oss. Det blir man besviken faktiskt, men som helhet så är jag ändå nöjd med mycket också, för jag tycker faktiskt att vi spelade rätt så bra långa stunder innan vi blev passiva och den här utvisningen kom. Så det är konstigt hur fotboll kan vara. Förra året så blev vi extremt bra i Superettan när vi hade en man mer och kunde rulla och rulla och ha tålamod som var bra. Men det klarade vi inte, vi var inte tillräckligt skickliga idag. Så det känns lite bittert nu, men samtidigt så fick vi en poäng i alla fall och vi får jobba därifrån. Tack. Andreas, dina känslor, framförallt efter en poäng? Det är väl ointressant. Jag tycker vi gör en dålig första halvlek. BP är bättre än oss. Innan utvisningen, de här minuterna, tycker vi att vi kliver upp lite och ser lite rappare ut i andra. Sen är jobbigt 40-45 minuter med en man mindre. Det tycker jag vi löser rätt bra på plan. De har en farlig chans där med något direktskott i fannen. Va? Och så har vi några anfall och några situationer som publiken skriker lite på. Va? Men ja, det är tudelat. Alla poäng är ju bra i allsvenskan. Va? Men tyvärr bäddar vår första halvlek på det att vi var lite passiva och lite obeslutsamma, kändes det som. Men arbetsinsatsen och stoltheten här och att vi jobbar på i andra halvlek tycker jag är jättebra, med man vinner. Vi måste starta bättre. Tack. Sven? Det här med utvisningarna, Andreas, och varningar, ni drar på er väldigt mycket. Hur går dina tankar kring det? Ja, Johan får ju två här och Mario får en och han är väl avstängd på det, va? Eller båda är avstängda? Nej, det är ju inga bra sen. Det är väl fällningar, men det jag tycker inte det är inte de värsta. Men vi är lite senare i duellerna på vissa håll. Va? Det går fortare i Allsvenskan än Superettan. Ja, det gör det ju. Mm. Men det är väl speciellt om Johan som är ett steg efter och är lite... Man får tänka till där när man har en varning också att utsätta sig för den situationen ens. Det känns som båda tränarna här sitter och är ganska besvikna. Det är, trea är ju oerhört viktigt i det läget ni befinner er. Men om vi tittar på bara 90 minuter så var det inte ett ganska rättvist resultat. Eller hur ser du, Andreas? Ja, det kanske det är. BP lite bättre först. Med tanke på en man mindre i andra så tycker jag vi gör det bra. Sen vet vi att de kommer få lite inspelschans och inläggslägen, va? Men vi fick ner farten på dem, vi var hemma rätt bra av positionen. Va? Men det syns vi inte kan utnyttja en kontring också när man får lite tryck och verkligen tar chansen. Men, ja. Och Björk, när sker du? Nej, jag tycker vi är bättre i 75 minuter. Men däremot så är det många farliga omställningslägen den sista kvarten. Det var ju ändå liksom. Men jag tycker liksom att vi så stor del av matchen tycker jag att vi är bättre. Jo, ja, första halvleken är ju... Ja, första plus 25 i andra tycker jag ungefär. Sen kom ju Öster fram väldigt bra på sin ena kant där. Ja. Med Stefan Karlsson. Han var ju ruggigt smart också. Han vände ju in och ut lite ett par gånger och sen kommer de loss. Vi vet ju att Öster är duktiga på det, samtidigt så är mest besviken på att vår sista kvart, när man vill liksom se att alla bara vill storma fram för att göra mål och leva, så får vi inte fram det. Och det är ju, samtidigt är det en eloge till Öster också som får stopp på och får många omställningslägen och gör det ruggigt bra.
Alltså det är det värsta, man har alltid en motståndare på andra sidan också. Men Andreas, var det nära att vi här fick chansen? Det var kanske lite funderingar du hade där, eller? Vi visste om vi skulle kanske göra trippelbyte där efter. Men vi kände att vi ska inte göra något panik bara för att vi får en utvisning, utan jobba på och låta tiden gå lite här. Så fick vi springa mycket. Bergholz kände redan lite nästan i paus, och Fred, du fick ju ta ett halvsteg ner också. Så. Nej, men arbetsinsatsen i andra gör vi bra, och så spelar med hjärnan också, så det får vi vara nöjda med i alla fall. Och sen fick ni hjälp av Kalmar? Båda? Alltså. Jaha. Vad blev det då? Det var tydligen någon 16-åring som gjorde ett segermål i slutminuten. Ja. Har det ryktats mig? Ja, det kanske du vet. Andreas, det ryktas om, enligt kvällspressen, om Ingelsten till Öster. Har du någon kommentar kring det? Nej, han sitter på ett utgående kontrakt för vad jag vet och spelar i Norge. Så. Men vi har väl en ambition att få in någon typ av offensiv eller forward i truppen. Men det får kul att svara på mer om frågan. Men du skulle inte ha något emot att ha honom, om jag säger så? Nej, men det sliter ju varje match under lång tid, va? Och vi är lite tunna framåt, så är det ju, va? Ja. Tack så mycket. Vi rundar här. Tack. Mycket bussen. Åh!